Men du har byggt sensor för din frys, så du vet att den öppnas och stängs. Eller att om den står öppen eller den är stängd. Du har byggt till ditt kontor. Var det RFID eller NFC? RFID. RFID. Att man kan automatiskt checka in, eller hur? Kör den fortfarande? Eller du bygger Ja, om den? alltså, nej, alltså det var ju, vi har gjort mycket, jag gör mycket alltså sådana saker. Just med RFID så var det också en del av det här konceptet att vi hade en startup som heter Geoklubb, som vi körde ett par år. Vi sökte funding. Det gick inte så bra, för att det var ju lite i det här dealsträsket vi hamnade. Och poängen där är ju det att vi sa det att det fanns ju då Facebook deals och det fanns Foursquare. Jag var ju lite inne på att köra dealsgrejer och så vidare också. Det fanns ju i Sverige fanns det en tre, fyra andra konkurrenter. Och det vi vill göra, det var vi vill konsolidera, så är det att oavsett vilken incheckningstjänst man använde så skulle vi kunna erbjuda någonting. Oavsett om du körde Foursquare eller GoWalla eller Facebook så skulle vi kunna ge ut de här kupongerna som vi var lite inne på. Och en del av det där var ju det här då och vi installerade det i Baltikum, att man då skulle kunna ha en RFID-tag och checka in med den istället för att checka in med telefonen. För det är enklare då om du har liksom en telefon så kunde du checka in genom att bara slänga på den och då checkar du in och så fick du kupongen. Så det var ju ett business-tänk och det är mycket det business-tänk i egentligen allting jag gör på ett eller annat sätt. Va? Sen är det ju mycket som faller pladask, men jag känner det att få upp en pilot, prova det och visa upp det för liksom 10-15 kunder som vi har. Är det någon som gillar det så kan man bygga vidare. Är det ingen som gillar det så, ja men det är fint liksom. Det är Låt det så det ska själva. vara. Fail fast, eller vad man säger. Ja, precis, Det jag tror det. finns många teorier om hur snabbt eller långsamt man ska faila. Men ur egen erfarenhet så skulle jag gärna failat snabbare förra gången, kan man väl säga. Jo, så är det. Men om vi tar din Instagram geogram. Det är två olika appar, webbappar. Den ena är en heatmap över. Kan vi få upp den på. Kan vi inte köra den i browsern? Det är en heatmap över Instagram-bilder på Söderslätt, Stockholm, Oslo, va? Vi ska se här. Ja, det var den ni såg. Detta är den andra, va? Ja, precis, just det. Det är enda man kan söka. Och det är en heatmap. Kan du söka av Malmö här nu? Ja, kan jag. Eller get location. Open. Den här appen är ju på inget sätt unik, va? Där finns alltså iPhone-app och allting ju. Poängen här var ju det att man då kan gå in och söka och så få en radio. Och vi hade faktiskt tidningskunder som använde sig av den här. Det var ju en telefon eller en helikopterkrasch i London i Vauxhall tror jag det var. För ett tag sedan. Och de första kunderna då som kunde publicera, eller de första tidningarna som kunde publicera den bilderna var ju faktiskt, de hade då gått in och så hade de sökt, jag säger inte att de sökt via vårt verktyg, va? Men de hade sökt på Instagram, kontaktat fotografen och sen då fått publicera Instagram-bilderna. Så att där är ett ganska intressant use case för den här typen av appar. Den andra som ni såg visar den här heatmappen över Stockholm. Man såg incheckningar där vi då lagrar bilderna, de här 3 miljoner bilderna jag snackar om. Det är då en realtids uppdatering. Det vill säga att vi har då bett Instagram om att varje gång det kommer en bild i Stockholm så ska de pinga vår server. Tanken där var ju det att jag ville då för nyhetsorganisationer så ville jag ge dem ett verktyg där de kunde luta sig tillbaka och så kunde de vänta på att någonting hände, va? Så att när byggde vi en algoritm så sa det att om det då kom 10 bilder inom radien av 200 meter i löpet av 2 minuter så var det någonting unikt som hände där. Och då skulle det då komma en varningsgrej
på redaktionen som sa det att ja, men nu får ni titta här. Va? Det, när vi körde detta i tester så var det ju väldigt mycket så här spybar. Okej. Okay. Alltså det var liksom inget nyhetsvärde i det. Va? Så därför så blev det bara det att ja, nu ligger vi bara och övervakar de här tre bilderna. Det är 3 miljoner bilder detta året. Så vet jag inte vad vi ska göra med datan. Det får vi se. Va? Så jag försöker i varje fall ha ett use case för när jag får en idé så bygger jag liksom. Jag tror fler borde göra som Fredrik gör. Får en idé och bygger den. Och det gör han ju för att han kan göra det. Ja. Men fler borde lära sig. Tack. Eller, så här, men det är fantastiskt att alltså jag önskar ju att jag skulle kunna det. Jag har försökt lära mig programmera, jag vet inte hur många år. Minst en gång varje år. Så bara, okej, nu ska jag lära mig koda liksom. Och sen så kommer jag till liksom andra, tredje nivån på Code Academy eller något annat sånt. Liksom. Och sen så kommer annat livet emellan. Så mina... Det stannar alltid i koncept för mig. Alltså alltid i skissa. Möjligtvis klickbar, men det är fortfarande liksom, det är ingen riktig data. Det är fantastiskt frustrerande. Så jag har haft en tanke på att starta Code Academy. Eller nej, vet jag. Code Dojo för vuxna. Eller i alla fall för mig själv. Så att någon gång kanske liksom komma förbi det där steget. Ja. Jag har för inflika där. Mm. Han har ju självklart en poäng. Jag menar, jag älskar att koda. Jag menar, varje dag jag får koda på jobb så är jag glad. Va? Men, och det är ett hantverk ju. Men samtidigt också när vi tittar då på Geoklubb som vi då försökte köra som en startup ju. I under Technogal-paraplyet. Men så startade vi och sa att detta här ska vi då knoppa av och så ska vi ta in investera och så vidare. Men vi är ju då en teknikdriven organisation. Ju. Så vi gjorde ju, vi byggde ju koder, vi gjorde allting. Ju. Men ni har ju sett designen på det som jag har presenterat. Det ser inte ut liksom. Va? Så jag menar på det att till ditt försvar då, eller för kontra det. Va? Så teknik är all ära, så ska man bygga team så handlar det ju om att du ska ha kodar, du ska ha designer och sen framförallt så ska du ha någon som kan sälja dig. Alltså, för annars är det ju för ska du ha in pengar eller sälja till kunder, för jag tror mycket på det att har du inte kunder så har du liksom inte någon produkt. Va? Utan det, du ska ha någon som betalar för det du gör, annars så är det ju helt värdelöst. Ju. Nu ska jag inte säga så, för det, jag menar, Instagram och Facebook, alla de har ju på sätt och vis fått saker och ting att hänga samman utan ha en fungerande affärsmodell, så att jag ska inte vara så hård. Ja. Micke Nilsson, vill du komma upp sen? Men bara kort, vad var det som hände med Geoklubb? Geoklubb? Varför tror du inte det bär? Eller varför tror du inte det? Alltså det var, som jag var lite inne på det, att marknaden för deals, den exploderade. Alla hade dealslösningar. Jag tror fortfarande på att vårt koncept var bättre än de andra, det, utan tvekan. Va? Men det var inte... Sen så känner jag det kanske att om man tittar på människor, hur mycket människor checkar in idag, så är det kanske inte så att 80% av svenska befolkningen checkar in, vilket man kanske trodde i samband med att dealsmarknaden liksom drog igång, att alla skulle stå och checka in när de gick in på H&M. Det är ju inte så. Så att jag tror lite det själv dog och sen så fick vi inte någon investerare helt enkelt. De var förutseende. De kände det att det här kommer inte lyfta för att, nej, eller för att det är nischat? Eller för att... Ja, så, vi var väl inte tillräckligt bra på att sälja det. Och sen så var ju dealsmarknaden inte... har ju inte slått, så att de gjorde ju ett rätt riktigt beslut ju. Mm. Men kan det vara för att man inte har liksom kommit till den punkten i tekniken? Och jag kommer in på det, jag kommer lite glida över på Micke här på tal om tid och teknik. Nej, men jag tror det. Så jag tror att när det gäller check-in-biten, att basera tjänster på check-in är en sak. Om vi nu tittar på Pinme2 som egentligen är en helt annan sak, där man då bearbetar datan och använder check-in data och sånt på annat sätt. Va? Så tror jag att där är en marknad och ett use case som är där vi har nått en nivå där man kan göra affärer på det och tjäna pengar på det och där det kan vara användbart för marknaden. Det var det inte, konsumentmarknaden för 2 år sedan så var det inte det. Men idag är marknaden mogen, men inte när det gäller check-in kupong. Jag tror inte. Så. Och med det, ja, tack. Så vänder vi över till en kille som ligger väldigt ofta
väldigt långt framför framför marknaden, kan man väl säga. Om marknaden innebär att man att det är någon som vill betala för någonting kanske, eller förstår det överhuvudtaget. Mikael Nilsson är en kollega till mig, medgrundare i BinMeToo, som vi startade för 3 månader sedan nu. Jag brukar säga 2 månader sedan, oavsett hur lång tid det är, men nu är det 3 månader sedan. Och Micke, han är en av 2 eller 3, 2 kanske, som har byggt Everymote, som ni kan gå in om ni skriver in everymote.com. Om ni inte har gjort det, så kommer ni bli överraskade över att det står någonting om en godismaskin. Och det är den godismaskinen som tar där ute. Man kan få M&M's genom att klicka på 1 eller 2. En M&M eller 2 M&M. Och sen ska man bara fortsätta trycka. Man, ja, det kan man göra om man är hungrig. Men Micke, men berätta, kan du inte berätta lite om Everymote och Partymote? Och, ja, så. Det kan jag göra. Everymote startade ganska mycket som ett litet projekt, ungefär som Fredrik, när vi skulle prova att experimentera med Internet of Things, som det heter så fint idag. Där vi egentligen ville koppla hårdvara mot webben. Jag råkade lova att vi skulle göra ett demoprojekt i Köpenhamn för några år sedan med en home automation. Jag hade druckit några öl för mycket, för jag lovade att det skulle vara gjort några veckor senare. Men när jag och Marcus, som är den andra bakom där han står här någonstans, började fundera på det där. Vad ska vi göra nu? Vi ska ju kunna tända och släcka lampor, och så vill man kunna styra stereoanläggningen och allt möjligt liksom, när du är hemma. Jag tyckte, jag hade redan en app för min hembioanläggning som jag kunde styra det. Men då måste man ha den installerad. Och så om någon av er kommer hem till mig och ska sänka volymen, då måste ni installera Denons app för att sänka volymen. Det är bara i kontexten liksom. Det känns väldigt, väldigt gammalmodigt. Så vi började fundera på hur vi skulle lösa det problemet istället. Eller också, rätt sagt. Marcus fixar hårdvaran, det gillar han. Så började jag fundera på det här problemet istället med kontext. Och kom fram till att, för att först började vi med att det ska bara tändas automatiskt och så vidare. Men så tog vi den andra människan i det istället och insåg att location är ju en jättebra kontext. Så det vi gjorde med Everymote är att vi kopplar vad som helst faktiskt. Nu råkar det vara ett hårdvara, vi har demat många gånger, men det är också mjukvaror eller ren information utan actions kan det också vara. Vi kopplar det till en location, det vill säga att godismaskinen här ute är ett bra exempel. Den har bara ett par röda kod som säger att jag heter godismaskin. Jag har 2 knappar som man kan trycka på. Okej, säger Everymote. Och så finns den. Då finns den presenterad på Everymote här inom. Nej, den är på nät. Är den på nätverket? Okay. Ja, om den är på location så är den här i alla fall inom 100 meter. Så vem som helst som öppnar den här kommer godismaskinen vara här. Men är det någon annanstans så har du ingen godismaskin. För den är inte relevant. Likadant kan man då göra detta, då är den helt publik såklart eftersom den är på location. Vill man då ha en säkerhet i det, så tänkte jag, ska vi börja göra user-konto nu, sign up och sådär. Det kändes ju jättekonstigt och bökigt och omständigt. Så det vi gjorde istället då är att då registrerar man maskinen eller servicen eller informationen på kontexten nätverket. Det vill säga att jag är på det här nätverket. Så om du registrerar någonting i denna lokalen på nätverket, så måste alla andra som är på nätverket ha åtkomst till det. Men inte annars. Och så lutar vi oss tillbaka på hur säkert man tycker ens nätverk måste vara. Så det får det sköta. Och inte vi. Och på det sättet så bör man aldrig installera någonting. Det enda som finns tillgängligt är det som är en rätt kontext. Kontext för nuvarande. Så det har vi då labbat runt lite. Men vi har väl gjort det som ett proof of concept. Vi har aldrig haft någon businessmodell i det. Det är någon som kommer på en, så det bara kommer. Vi ville såklart, vi hade kanske tankar först att alla de här smart-tv och allting, det var jättesmart om de skulle registreras oss. Men vi kände inte riktigt att vi 2 var de som orkade ta diskussionerna med Samsung och Philips och så vidare. Och så vidare. Det var väl egentligen där det tänkte. Vi har liksom, det var, jag vet inte hur många år sedan vi gjorde, men det var ett gäng år sedan. Och vi har faktiskt än så länge aldrig haft behov av en user-autorisering, trots väldigt hård kontextbaserad.
Ett annat bra exempel som vi byggt på den här som inte är hårdvaru, utan där vi har byggt en app, det är också proof concept nivå just nu, men det är en app till Spotify. Som, när man startar appen i Spotify, då registrerar den sig som en app på Evermote, eller på Evermotes teknik, den ligger på partymotors.com. Och finns tillgänglig på den festen och ingen annan fest. Så för alla människor som är på den festen så har man åtkomst till festen. Nu är den det unika den appen att vi har gjort den rättvis. Så att hur många musikmarodörer där än är på festen så har alla rättvis spellista så att säga. Så att även om Petter öser in 100 låtar, inte jag lagt in en enda låt än, så när jag väl lägger in en så kommer den gå före hans andra 99 eller hur långt de nu har spelat. Med T, Fredrik. Alltså. Med T. Party mode. Som är every mode. Ja. Party. Nu vet jag inte om vi har någon fest igång här. Marcus kan sätta igång en fest på sin dator där borta. Party. Med Y. Ja, men vad fan sån. Party. Med. Party. Och så T istället för D. Ja. Nej, men jag tänkte, det är fantastiskt. Vi kan ju faktiskt dema den här. Ja, det kan vi. Men ser just nu så är det ingen fest. Men... det här är ju helt realtidsstyrt, så om det startas en fest här så kommer den dyka upp. Just det, vi har inte Spotify här nu. Nej, då kan vi lägga det åt sidan. Men vem som helst här inne skulle idag kunna, så som det funkar på vårt kontor, är att de flesta spelar jävligt tung hårdrock. Och sen så tycker jag att det bör spelas något annat. Och då kan jag bara gå in och från liksom vilken browser som helst. Mobilen eller datorn och bara lägga in en låt och så overrider jag dem. Det tycker jag är ganska gött. Det som problemet är att Macke har superadmin-rättigheter så att han slår över på hårdrock igen. Men. Ja. Alltså jag tror att det, i alla fall tankesätten här med kontexten tycker jag är viktigt att börja. Vi borde vara mogna nu, det är länge sedan vi började med de här, men ett bra exempel i vad jag tycker personligen är ju att mobilappar är ju väldigt konstigt. För mig är min mobil har blivit som en sprayportal 96. Den är full av bortkodade grejer som antingen någon annan tycker att jag ska ha där eller som jag själv har stoppat titta för jag behövde det en gång någonstans. Ja. Webben gick ju vidare, tack och lov, och man börjar använda sökningar istället efter den grejen som man faktiskt vill komma åt just då. Men i min värld så varför kunde inte mobilen lika väl fungera som Evermote? Den har notifieringen och drar ner de appar som du ska ha just nu, de är där helt automatiskt. Är det appar som är relevanta, varför skulle du ens installera det? Om det är en funktion eller någonting i detta huset så ska det bara finnas där. Och det ska inte vara där när jag är hemma sen, när de inte har någon som helst relevans. Så det hoppas jag verkligen att vi får se inom mobilmarknaden snart, att de bryter den gränsen. Jag har inte testat, jag är otroligt alltså, dålig Android-användare. Så jag vet inte hur det fungerar faktiskt. Men på, alltså, jag tycker den senaste iOS 7-uppdateringen kan man ändå med auto-uppdateringarna som kommer i App Store där de bara så fort det är en uppdatering i mjukvaran så bara så pushas den ner till mobilen. Och för mig har det gjort en, jag vet inte om ni känner samma sak, men det känns mer som webbappar att det bara, okej, nu är det en uppdatering. Jag älskar det till exempel i SoundCloud. I SoundClouds webbapp så står det en, alltså det är en liten rad längst upp som bara står så här. Där finns en ny version av SoundCloud. Refresha fönstret så har du den. Och det är bara en sån. Alltså, I love it. Men, och så känns det ju faktiskt nu att det där kommer hända mer och mer. Och i och med också den här nya flat design liksom paradigmskiftet så känns det mycket mer webb. Eller för mig känns apparna mer webbiga. Och det känns också som att jag behöver inte bry mig längre om att uppdatera och göra det där. Alltså jag hade liksom upp till så här 200 sådana här to update. Ska man gå in och göra det och så liksom skriva in lösenord varje gång. Det var så totalt, ja. Det kändes som spray 97. Absolut. Nej, för mig är det nu hela grejen. Alltså att installera appar på mobiltelefonen är ungefär som att man installerade program på datorn 97 och inte använde webben. Och hur många installerar program på datorn idag? Liksom? Speciellt mycket. Men man får ändå säga att alltså, upp till idag så fungerar de flesta tjänster
bättre i native, native-format. Absolut. I alla fall på denna. På Android vet jag inte. Än vad webb, liksom motsvarande webbgränssnitt gör. Sen om det bara är en wrapper, ja, då är det kanske det. Liksom. Men vi kom bort lite, men själva min poäng var ju kontexten. Om den sen är native eller inte är inte lika viktigt. Nej. Men även om den är native så är det ett klytter av appar jag har i alla fall. Jag i min telefon. Ja, men en annan grej som vi också gjorde med den första versionen av WebRemote när vi byggde egentligen när vi bara tänkte på kontexten. Vi var inte färdiga med någon hårdvara att ha där, eller någon funktion att ha där. Då gjorde vi bara en informationsgrej. Liksom. Några bra exempel på information där du inte ens behöver googla längre. Alltså om du har relevant information registrerad på rätt ställe och du tar upp din telefon, du reser till Göteborg och står på centralen, så tar du upp din telefon och du har de numren framme till taxi och vad nu kan vara mer som är relevant då. Var ligger närmast hotell och sådär. Ja, du kan, man skulle egentligen, om man gör det mer kontextbaserat, filtrera ut massa annat. Och även om man inte kan ge all information där i den kontexten som finns tillgängligt. Om man med bra filter så skulle man ju kunna ta bort även googlingen i min värld. Jag tycker det finns många exempel. Vi kör några minuter till. Liksom, känner ni för en paus? Är ni trötta? Behöver ni dansa? Nej, kanske inte. Jag tycker Foursquare är ett fantastiskt exempel på alltså context awareness. Vad det nu kan heta, medvetenhet. Att den är otroligt självmedveten om var man befinner sig. Moves är ett annat exempel som Linus Olsson tror jag kommer ta upp lite senare. Men var jag än är i världen med Every Places, med Every Mode, med Foursquare, så finns de bästa tipsen på vad jag ska göra just nu. Eller i alla fall det är visionen. Och sen så är det kanske inte helt där, men det är väldigt det är väldigt nära tycker jag. Eller upplever jag. Som sist jag var i Stockholm så... Nej, det var inte sist jag var i Stockholm. Det var ett antal gånger innan sist jag var i Stockholm. Så skulle jag vara på Odenplan någonstans och skulle ta en kaffe. Och då var det så här, upp med Foursquare, ge mig de bästa kaffeställena i närheten. Och så sa jag att Hans G. Andersson var mayor med så här 47 incheckningar och på ett kaffeställe. Jag tror det var kaffebakan heter det vid Sankt Eriksplan. Ja. Whatever. Det är klart att jag går dit. Om jag vet om att han har sjukt bra smak. Jag vet om att om han är mayor där så betyder det någonting. Och då kan jag bara skippa allt. Jag hade kunnat skippa alla de andra i den listan. Jag hade bara behövt ha det istället egentligen. Men det är i alla fall en prioriteringsordning som är väldigt kontextmedveten. Finns det andra bra sådana exempel på discovery? Vi har Erik och Alex, eller Erik från Tunasport här. Kanske också ska prata lite awareness när det gäller media. Ska vi säga att vi är färdiga här? Kör lite musik istället. Vi kan kicka igång party mode, Marcus. Nätet svajigt. Vi har ändå beställt, vad var det, 1 gigabit upp och 1 gigabit. Ja. Whatever. Det är alltid problem. Men så är det. Vi skyller på Sven. Ja. Sven. Ta en paus och så ses vi klockan 3.